Från Nationalmuseums nya tecknings- och grafikmagasin ska vi få höra Helen Evans. Hej Helen, berätta. Och du har gjort det här tillsammans med Karin Wretstrand. Yes. Men det är du som ska presentera. Jag ska presentera och tillsammans med vår magasinförvaltare Birgitta Sackhusen. Yes. Just det, och Birgitta såg jag. Hon finns här i publiken någonstans också, ja, vilket Karin gör också. Vad trevligt. Okay. Välkommen. Tack så mycket. Så. Nej. National Museum öppnad i 1886. Vår teckning och grafiksamlingen består av mer än 500 000 teckningar och grafiska blad. Av dessa ungefär 310 000 ingår i volymerna. I början förvarades samlingen på olika sätt, och i dessa bilder kan se på vänster sidan förvaring av vår konst på papper in i utställningssalen i 1909, och på högra sidan det är en bild från 1930-talet i gravyrsalen. Men över tid samlades det ihop på en plats, men det var inte en precis datum när vi började ha ett magasin. Det var ett process. Första förvaring var att inklistra konst på papper in i böcker. Sen lite senare vi började att använda passepartout, och sen kommer portföljerna. Och vi har alla tre typer av förvaring in i vår magasin idag. I 2013 vi behövde att evakuera vår hela museets byggnaden innan vi renoverat. Vi kommer att öppna igen i 2018, men det kommer inte att vara ett magasin in i Nationalmuseum byggnaden. Vår nya magasinlokal är externt, men det är också tillfälligt, så vi vet inte precis hur lång vi kommer att vara där. Så hoppa fram lite i tiden. Dessa bilderna är nästan alla från 1992. Som du kan säga, inte mycket har ändrat sig från 1930-talet. Det är, jag vet, det är svartvit bilder, men det är fortfarande trångt, mörk och praktiskt. Och en ganska svårt arbetsmiljö och inte optimalt för samlingen heller. Spola fram i tid lite längre. Dessa bilder är från 2011. Man kan säga att det är inte mycket förändringar heller. Det finns en bättre trappa, men inte mycket bättre. Det finns förande vertikal förvaring av portföljerna. Det är inte tillräckligt mycket utrymme för större förmål. Man kan säga i den bilden högst upp. Fönsterluckan på grund av dagsljus. Och det var Anton Platz särskilt på övervåning, som man kan säga här. Det var väldigt trångt att jobba där inne. Så det var en superlångsam utveckling, och här man kan se precis det samma skåp. Använd för förvaring någonstans i mitten av 50-talet och sen i 2012. Men i 2013 flyttade vi ut från museumbyggnaden och in till ett nytt magasin designat och byggt för Nationalmuseum. I dessa lokal finns det bland annat också konserveringsateljär, en studiosalen, kontorsplats, ett mötesrum, ett fotoateljär, så det är ett stort lokal. Och vi tycker att vårt nya magasin är en stor förbättring av många anledningar. Först och främst klimat. Högst upp finns det en klimatuppskrift från 2007 och under från 2017. Dessa grön linje högst upp, den är 45% relativ fuktighet. Du kan säga att för hela vinter 2007 vi hade relativ fuktighet i blå linjen, det är under 30% för hela vintern.
Och här har vi den nu ungefär 45% hela tiden. Röd linjen dess temperature, och man kan säga att det är mer stabilt också. Det var inte så problematiskt, men det är mycket bättre klimat. Ergonomi är också någonting vi har förbättrat. De vertical förvaring av portföljerna vi såg tidigare var inte alls bra för personal. Väldigt svårt att hantera. De var axelhög också och väldigt tung. Så det var supersvårt att ta ner dem från hyllorna. Nu har vi ett lyfthjälpmedel som jag modlar här. Och det är mycket enklare och tryggare att använda. Men vi har inte slängt alla gamla utrustning vi hade i vår tidigare magasin. Till exempel, vi har ny hylla, men vi återanvänder hötser och portföljerna. Det finns också vissa historiska saker som fungerar väldigt bra, tycker vi, med vår ny saker. En bra exempel för oss är olika färgade portföljerna. Så vi har alltid haft italiensk tekniker i röd portföljerna och fransk i blå. Och vår forskare och intendenter tycker om den, vi gillar den också. Så när vi beställt ny portföljerna, vi för ändå har detsamma färg på dem. Nu finns det en hiss. Bilderna på vänster sidan är från 2011 i vår gamla magasin. Den metall trappor med en vad ska man beskriva den för, en plafond hiss där vinkbart, så man kan vicka ned den, och sen man behövde sätta på ett föremål på en rullbord och sen gå upp trappen, tryck på nappen och vänta för den att väldigt väldigt långsamt komma upp till dig. Nu är det mycket enklare. Högst upp, jag är på bottenvåning, och sen när man kommer ut på andra våningen av magasinet i hissen, så stort förbättring. Vi har också förbättrat förvaring för skissböcker och planschverkar för och efter år som natt och dag. Man kan även säga här, vi har de tejperna som markerar plats i böcken som ligger på golvet här som en del av vår flyt. Vi packade varje bok i en ask, och vi har mycket mer hylleutrymme för dem nu. Detsamma med rullad förvaring. Det var inte optimalt innan. Lite tajt och trångt. Ganska många av dem rullade förmål var väldigt tajt rullad. Och nu man kan se här, de är på en mycket större roll, så det är mycket bättre för en bevarande perspektiv också. Nu för första gången har vi skärmar hänga inramat konst på papper. Tidigare vi hade ingen möjlighet att hänga någonting in i magasinet. Vi behövde rama ut allt. Så den kör mig in i vår kompressorsystem. Jag kommer att tala om nästa, men det är automatisk belysning. Så vi behöver täcka över allt med mörkläggning in i magasinet, så det är inte för mycket exponeringstid. Även när man har en speciell byggt magasin, det finns vissa arkitekturdetaljer som man måste anpassa sig till. Och man kan se här hur vår kompakta system är lite lågare här, klarar sig med lite klimatanläggning där uppe. Och här finns det en architectural detail som var inte optimalt för oss, men vi klarade oss. Vi har en dubbeldäckare kompakta system nu. Vi var väldigt skeptisk i början, kan vi säga, men det behövde en dubbeldäckare på grund av viktbelastningen på ontrosol.
Men vi är väldigt nöjd med den nu. Du kan säga, om vi hade en annan typ av inte en dubbeldäcker, vi skulle ha behövt en mycket starkare golv. Du kan säga att det, man kan säga här, den andra nivå under. Men det fungerar superbra. Vi har en inneken brandsläckningssystem. Det är en gasbländning. Och studiosalen är i direkt anslutning till magasinet, precis som före. Jag skulle ha upp den sidan kanske överraskningar, men med varje big project finns det alltid en överraskning. Och exempelvis, den klimatanläggning på vänsterbilden var inte i arkitektens ritningar. Ursprungliga planen var att ha hyllorna hela vägen upp till taket, men det gick inte. Och här är lite statistiker som jämför den gamla och nya magasin. Som du kan säga, det är många saker som är mycket bättre. I sammanfattningsvis finns det mycket mer positiv än negativ. Vår praktiskt arbete och ergonomi är mycket bättre. Det är en bättre miljö för vår samlingen. Innan det var mycket som var vikt och mycket som nu är rullad och vi har mer superhutser. Så det är mycket bättre för vår större format för mål. Det finns mycket mer flexibilitet. Nu har vi en externt magasin. Tidigare det var in i museum. Så självklart nu behöver vi packa och transportera samlingen mycket mer. Men vi fick en uppdrag som egentligen var en tillfälligt magasinet och den, det är alltid svårt. Men vi tror vi har lyckats i bästa sätt möjligt. Tack. Det är mycket flytt på gång nu, Helen. Ja, eller hur? Precis. Ja, det är mycket vi har hört om idag också. Det sker saker och ting på magasinsfronten verkligen. Örjan pratade lite grann om det här att de gjorde studiebesök till andra museer för att innan de skulle bygga sina egna magasin. Har ni också gjort det inför allt det här? Jag tänker med alla devices, med hissar. Ja, inte jag personligt, men absolut ledningen och Karin som sitter här i publiken som var mycket mer involverad med hela processen. Men kanske du, Karin, kan svara. Vilken museum det var de besökt att planera magasins design. Har du lust att säga något om det, Karin? Där nere sitter hon, Carola, på din sida till vänster. Ja. Ja, alltså vi har hållit på i tror jag 10 år med olika flyttplaner om magasin som vi har planerat för som inte har blivit av. Vi har planerat för nya magasin i den gamla byggnaden och så vidare. Så att jag kan inte säga något specifikt, men visst har vi varit runt och visst har vi ringt runt överallt för att ta reda på. Det gamla magasinet, där kunde vi inte göra så mycket eftersom det är en kultur, alltså en K-märkt byggnad. Och det var väldigt begränsande. Det nya magasinet här är i en byggnad som är från 60-talet. Ursprungligen tänkt för att förvara, alltså en kylförvaring av matvaror som kom per båt. Så att det hade bra förutsättningar från början. Det har det. Och jag måste säga en sak också eftersom vi ska tänka grönt. Uppe på taket på den här byggnaden så finns det nästan, alltså, för några år sedan var det i alla fall Europas modernaste solpanelanläggning som försörjer en stor del av det energibehov som fastigheten har. Ja, det är bra. Så att vi är lite plus på den sidan. Ja. Ja. Susanne, du får översätta det för Joachim efteråt. Efteråt. De här, har vi frågor här till Nationalmuseum? Ni är lite sega idag måste jag säga. Ja.
Ja. De här snygga kartongerna, är det Riksarkivet som yes. Ja, tack vill, så mycket. Ja, det är fantastiskt, man ja. Lägger märke till det på en gång. Ja, de ja. Har fantastiska apparater ja. Som skräddarsyr. Stort förbättring. Ja. Ja, jag förstår det. Ja. Ja, men i så fall, jag ser så dåligt härifrån, så tycker jag vi tackar dig ja, och dina kollegor. Så.